5. Ja, höger 3 minus till vänster 3 minus öppnar 80. Höger 4 minus över krön, vänster 4. 120. Höger 5 60. Höger 1 i vägskäl mellan träd 80. Alltså höger 1 i vägskäl mellan träd 80. Ja. Höger 4 plus över krön, nyper något. Till vänster 5 över krön. 40. Vänster 4 plus till höger 5 över krön, nyper 60. Jajamän. Vänster 6 Jajamän. till höger 3 minus, nyper. Vänster 2 plus, nyper omgående. Höger 2 plus, öppnar över krön. Förbi lada 40, öppen vänster 1. I trångt höger 2 minus, öppnar. Okay. 40. Ja. Vänster 4 minus över krön till vänster 6 över krön, 60. Höger 5 minus över krön, ner, nyper till vänster 3. 50. Nyper vänster 3, 50. Vänster 4 plus, 60. Öppen höger 1 till vänster 5. Här till vänster 5. Till höger 3 minus, nyper vänster 3. 40. Nyper vänster 3, 40. Vänster 4 plus till höger 2 minus, 60. Nyper 2 minus. Förbi lada. Höger 5, 50. Vänster 5 upp, höger 4 över lyft. 40, vänster 2 minus. 80. Höger 4 minus, nyper. Till pass upp, öppen vänster 1 plus trångt. Pass upp, öppen vänster 1 plus trångt. 80. Krön 40. Höger 3. Till vänster 5. 40. Vänster 5 här, sen 40. Ja. Vänster 4 minus över krön. Sten ytter. Ja. 50. Vänster 4 minus halvlång. Jajamän. 50. Höger 2 plus till vänster 4 plus. 80. 80. Höger 4 plus. Pass upp smalt. 50. Vänster 3 plus. 60. Höger 2 plus. Nyper 2 minus. Höger 4 plus, nyper 2 minus, 50. Här nyper 2 minus. Till höger 2 förbi, vad fan är det där? Höger 2 förbi vägskäl. Ja. 40, höger 2, vänster 4 Vänta, plus. vi är vid vägskäl. Vänster. Höger 2 förbi vägskäl. Ja. Höger 2 förbi vägskäl. 40. Sen höger 2 igen. Vänster 4 plus. 120. Ja. Höger 2 minus, pass upp, lyft 40, vänster 2 minus, öppnar extra lång och nyper något, krön omgående höger 2 plus, här vänster 2, Ja. till vänster 2, Ja. till höger 3 om det är rätt här nu. Jajamän, det stämmer. Ja, till krön 30, höger 2 plus, höger 2, nej fan, här är vänster 2. Här blir det till höger 2, höger 3 minus till krön 30. Ja. Fan, höger 2. Nej, ja. Mål. Ja. Till vänster 5, till höger 4 plus mål.